Hej och välkomna till Dal, Kallell. Jag heter Thomas. Och jag heter Lina. Och så sitter ni i stort utbud av mark och VA, VVS, fastighet och kyla. Men via Dalakuten så har man också tillgång till ytterligare 60 000 artiklar som finns nere på centrala dagligen. Varmt välkomna till oss. Välkomna.